Det finns mycket vi människor är rädda för. Uppsägningar på jobbet, lågkonjunkturer, konflikter i personalrummet, den globala uppvärmningen, terrorattacker och coronavirus. Listan kan göras hur lång som helst. Vi människor kanske ser tuffa ut på utsidan, men om sanningen ska fram så är många av oss väldigt rädda, ofta. Rädda för att komma sist. Rädda för födelsemärket på huden. Att bilen ska gå sönder. Eller att sanden i livets timglas håller på att rinna ut. Samtidigt så jagar vi människor ständigt efter lyckan och glädjen. Inte minst vi svenskar. Jag skulle vilja kalla oss för ett folk, ett lyckosökande folk. Men frågan är om just lycka och glädje går ihop med rädslan. Har du någon gång sett en människa som är både lycklig och rädd på samma gång? En människa som är full av förtröstan samtidigt som personen är rädd. Jag har mött människor som är lyckliga, som är som tiger. Han tycker jag är en bra symbol på just glädje och lycka. Men jag har också mött människor som känner sig små, oroliga, full av ängslan och rädsla. Men jag har aldrig mött en människa som är en nassetiger. Alltså som är både och. Varför då? Jo, jag tänker mig därför att rädslan, den driver bort lyckan och glädjen ur våra hjärtan. Men idag så säger Jesus till oss så här. Gör er inga bekymmer. Oroa er inte. Jag vet inte om du har tänkt på det, men den här uppmaningen som Jesus kommer med idag, att inte oroa sig, det är en av de vanligaste uppmaningar som han ger oss. Om vi ser i Bibeln så förekommer den uppmaningen 125 gånger. Den näst vanligaste befallningen i Bibeln som handlar om att älska Gud och våra nästa, den förekommer bara vid 8 tillfällen. Varför är det då att Jesus så ofta talar emot rädslan i vårt liv? Jo, för den som är full av oro, tänker jag mig, kan inte älska på djupet. Därför att kärleken är ju full av risker. Och den som är full av rädsla kan inte heller ha några stora framtidsvisioner. Tänk om drömmarna slocknar. Eller kanske inte blir av. Bäst att jag inte ens försöker. Så tänker rädslan. Jesus vänder sig därför ofta emot rädslan i vårt liv. Han vill nämligen inte att den ska få fäste där. Jesus vet att oron sällan för någonting gott och bra med sig i våra liv. Det Jesus uppmanar oss idag är därför någonting helt annat. Han säger att först av allt ska vi söka Guds rike och hans rättfärdighet. Första steget för oss att bekämpa rädsla i våra liv och ta ett steg mot ett lyckligare liv är alltså att vända sig till Gud, bjuda in honom in i våra problem och be honom om hjälp. Jesus säger, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Thank you.